läkare för att faktiskt klara det genom plugget. Alltså, herre Jesus. Defender och Lundgren, välkomna. En fin liten nolla, hörni. Ser och spel, gröna bönan. Ja, alltså jag har också haft såna här vilja bli läkare tankar, men alltså jag vet, nej, det skulle nog inte varit min prioritering för att jag är lite svag för så här sjukhusmiljöer typ och grejer. Men jag har dock velat bli, eller jag har fortfarande den tanken om att bli sjuksköterska, för det verkar ändå jätteintressant. Och jag vet inte, jag gillar ändå hjälpa folk på det sättet, men en jävla insats, tack. Jag menar, det är så stress. Ja, precis. Alltså, men det är så stressfyllt liksom. Det är dåligt betalt. Stress. Alltså, du kommer ju vara halvdöd när du är typ så här 25. Nej, du är inte ens utbildad, färdigutbildad när du är 25, men typ 35. Nitt och röd, högt, Oda, första gången, andra tusen, när man såg sig. Petroni, insatser, Fanumi, Jan, välkomna, välkomna. Sandep, välkommen tillbaka, du med. Princess Kicks, välkommen till Skånkål. Nej, men mitt drömyrke är faktiskt psykolog. Men där snackar vi mycket plugg också. Fast jag kan alltid bli socionom också. För det är liksom snäpp under. Det är inte lika mycket plugg, men ändå samma inriktning så att säga. Skulle ha varit väldigt intressant faktiskt. Jag gillar att hjälpa folk. Nej, precis. Alltså, tycker man sånt är intressant så är plugget inte alls. Eller, det är fortfarande svårt, men det är inte lika jobbigt så, som du sa. 24 svart, högt jämt, tredje klimin, andra dusen är tears. Isak, välkommen, välkommen. Jag menar, det är... Fast jag skulle inte vilja bli kurator dock. Det är... Jag vet inte, men det känns som att kuratorer är typ så här väldigt... Folk tycker inte om dem så mycket. Inte för att de gör ett dåligt jobb, men det känns som att de flesta kuratorerna inte har koll på vad deras jobb går ut på, typ. Ja, det är det jag menar, jobba på... Ja, ingen finns att säga, men jag har hört att de som jobbar... Ja, nej. De som jobbade på Umo i min hemstad har jag hört att de var faktiskt rätt så bra. Mina nummer 7, röd, låg du där. Första klimat, första tusen, så zero. Grattis till Harry, Ludde och Big C upp till fria insatser. Jag önskar faktiskt att jag hade tagit det som inte inriktning, men som